Det här är Anita, systemspecialist på CSN's IT-avdelning. Hon ser till att kunderna enkelt kan hantera sina ärenden genom smarta webbapplikationer. Och så uppskattar hon att CSN ligger i framkant när det gäller teknisk utveckling. Vill du också bli en av oss och vara med och förverkliga människors drömmar och mål?